Varmt välkommen till Northcom webinar och webinar kring command and control. Jag som pratar heter Magnus Hallblom och ska guida er igenom command and control-plattformen. Command and control-plattformen är vårt ledningssystem som är en heltäckande plattform med ett stort antal olika moduler som ska hjälpa ert ledningsarbete. Och vi har en mängd olika funktioner i command and control-plattformen med dispatcher, alltså radiodel, övervakning som kan vara kring objekt exempelvis, security, station management, det betyder ju stationsutalarmering exempelvis med informationsskärmar. Video management system, alltså att via fasta objektskameror eller via fordonskameror kan man fordonskameror som sitter fram eller på mast exempelvis. Vi har en webbtjänst exempelvis med position att se sina resurser på karta som är en tjänst som är väldigt användbar. Vi har navigation, mobilt ledningsstöd, besökssystem och sen har vi ju två stycken appar. En som är en first responder app, alltså att via HLR-registret kunna skicka ut till allmänheten för att få hjälp med hjärtstart till exempel. Och sen har vi den nya 112-appen, en app som vi har i våra smartphones som vi ser som den vassaste appen för larmottagningen just nu. Och i den här appen då så kan vi ju skicka status till baka till larmcentralen men även till mellan enheterna. Vi kan positionera larmade enheter och det här kan vara bra att veta ifall man är först blir först på plats exempelvis, eller om larmplatsen inte riktigt var den rätta heller. Vi kan navigera till skadeplatsen då. Och vi kan även sköta en del av den styrning som vi oftast gör i Rakel. Med till exempel att öppna garageportar och pollare till exempel. Det kan vi också styra här. Vi har personlarm med position. Så vi kan använda appen även för att sköta larmhantering. Vi har Quick Message, en funktion som innebär att vi kan skicka meddelanden mellan resurserna. Och vi hanterar allting i en central kontaktbok. Och det ska man säga också att den här appen då, den ska ju då synliggöra vara ett enkelt verktyg att synliggöra exempelvis larmottagning i din smartphone eller app exempelvis. Så att du har med dig larmet hela vägen. Ett inkommet larm då, det flashas i displayen ungefär som i en radio. Och vi har larmljud beroende på prioritet. Det här kan vi ju ställa i olika nivåer om vi vill det. Och appen, den är också gjord som det kallas för när man gör appar i smartphones eller till smartphones. Det är ju att den är native, alltså att även om man som användare har stängt av ljudet till exempel så kommer den här larminformationen att slå igenom den inställningen lokalt på telefonen. Så att ljudet låter även när enheten har stängt av ljudet. Då. Så det är en bra funktion.
När vi fått in larmet då till appen så kan vi då via accept av larmet starta navigeringen direkt i appens kartvy. Och det är ju den kartan då som du har i din mobiltelefon då. Och härifrån kan vi då navigera till skadeplatsen då. Och det är vanliga standardfunktioner som finns i en smartphone med att man kan ta hänsyn till om man exempelvis använder sig av ett fordon eller om man går. Vi kan exempelvis toggla mellan olika funktioner som satellit och gatuvy. Gatuvy kan ju vara rätt så bra ibland om man behöver se det. Vi kan också ha en zoomfunktion i kartan direkt till skadeplatsen eller exempelvis via en enkel knapptryckning visa hela rutten till skadeplatsen. Det kan ju också vara skönt att veta ungefär vart man ska om man ser på kartan. Och med pilen då så zoomar man ju in till användarens position och därefter startar navigeringen då. När vi är utskickade på larm och det finns flera resurser på samma larm, då kan vi också via menyn längst ner, själva huvudmenyn, gå på resurser och därifrån se position och status som visas på de resurser som har accepterat samma larm. Det är en ganska bra funktion. Så man får lite koll på det, enkelt och snabbt. Statushantering då för tillgänglighet. Det här gör vi via vår profil. Där vi kan exempelvis, om vi är har stängt av appen, då kan vi inte mottas av eller stängt av mobiltelefonen, den är på ström eller att vi inte arbetar. Vi kan gå på lunch och kaffe och så vidare. Så det här ställs in utifrån sin profil. Andra status som vi hanterar då, det är ju när vi får ett larm, ett ärende till oss. Accepterar vi ärendet eller nekar vi? Vi kanske också vill initiera en information till larmhändelsen att vi kanske på ett lägre prioritet ska nämnas, men vi kan ju då acceptera larmhändelsen med att ge feedback, att vi kommer om 10 minuter, 20 minuter eller hur man nu vill sätta upp systemet. Det här är konfigurerbart så som man vill ha det, såklart. Vi har i appen som hanterar vi ju även alla former av rapporter. Och det här är rapporter som antingen som man skapar själv. I det här fallet då så ser vi några exempel på rapporter. MBS report är ju medicinskt beslutsstöd. Metane och Ashet, så det här är ju rapporter som kan skapas utifrån er verksamhet. I det här fallet är ju det här mycket förknippat till sjukvård. Men här finns alla de möjligheterna att göra egna rapporter för det här ändamålet. Men det kan se ut så här. Så ser vi som en jättestyrka att kunna erbjuda. På en larmhändelse då kan vi också komplettera larmhändelsen eller om det man inte använder sig av rapportmodulen så kan vi skapa och skriva in kommentarer på de här larmhändelserna. Och det här loggas ju på det ärendet såklart som man befinner sig på då, så att man har någon historik att gå tillbaka till då. Vi kan också exempelvis
använda och knyta ihop brakefunktioner som exempelvis relästyrning. Alltså vi är ju knutna i backendet till Raken och kan därifrån då exempelvis styra portar som normalt sett också styrs i Rakel kan vi styra från mobiltelefonen. Och där kan vi nå från huvudmenyn i nedre delen då. Kontaktboken då. Här är det då viktigt att sätta upp sin organisation på rätt sätt då. Och det gör vi med hjälp av att organisera upp hela appen från en sån här blockstruktur där vi sätter exempelvis under organisation. Där har vi då tillgång till de som ingår, alltså en hel lista över alla i sin organisation då. Och i grupp då, där har vi en lista över de kontakterna som ingår i gruppen där man blivit grupperad i. Och på varje vid klick då på gruppen så visas ju alla kontakter som finns i respektive grupp också. På stationsnivå då, det kan ju vara så att man inte bara har en station. Det kan vara en organisation, men det kan vara flera stationer. Och här kan vi då göra en lista över de stationer som finns i organisationen och i den detaljvyn som finns under respektive station då, visa de kontakter som tillhör respektive station då. Och sen har vi våran favorit där vi listar då alla kontakter i hela sin organisation som har blivit markerade med favoriter, alltså alla de kontakterna som finns i boken, hur de blir grupperade. Och sist men inte minst när det gäller appen då, allt det här kring administrationen av alla appar och hur man sätter upp organisation etc. Så finns det ett verktyg för appadministrationen. Och här hanteras alla enheter och godkänns alla enheter som ska få använda den här appen. Och vi kan också göra det här med enhetsinställningar per användare. Så att det finns ett webbgränssnitt för det här. Och vi ska ju sist men inte minst då säga, som belystes lite under presentationen här, att hela appdelen är ju en del av command and control. Så hela backendet använder samma informationsytor som andra delar i command and control-plattformen. Så att det är viktigt att poängtera. Så det här är ett axplock utifrån appen. Vi visar gärna mera utav den och även andra moduler ur command and control-plattformen. Men vi tackar så länge, så syns vi. Och ni hittar ju oss på Nordcom-sidan där ni kan gå in att se på flera webbinar. Tack så länge!